Hej! Hoppas du har haft en fin första advent och att allt är bara bra under rådande omständigheter. Jag heter Johan Tinneholm och jag ska prata om företaget Curando. Curando samlar ett företag eller en organisations tjänster, processer och data kring hälsa och friskvård på ett digitalt ställe. Det som driver oss är att ge människor och organisationer bättre tillgång till hälsoresurser, tydligare överblick över hälsoarbetet på ett företag eller en organisation och bättre digitala verktyg för att möta ohälsa. Vi är ett så kallat renodlat software as a service-bolag och det betyder att vi inte beror oss eller levererar någon typ av fysiska tjänster såsom konsultationer eller vårdtjänster. Vi jobbar bara med teknik och det digitala. Men så har det inte alltid varit. När koncernen startades 2019 så var vi en helhetsleverantör av hälsotjänster, både mot privatpersoner och mot företag. Men redan 2019 så kommer man till ett vägskäl. Det här med helhetsleveransen, det spretar lite, det går lite knackigt. Men däremot så har de digitala koncepten visat sig vara väldigt lovande och lite vid sidan av så har det uppstått möjligheter och affärer fast man inte ens har gjort en ansats. Så styrelsen tar här ett beslut om att man ska göra en omställning mot att bli ett renodlat softwarebolag. Sagt och gjort, man säljer av dotterbolag eller avvecklar andra som rör sig inom andra områden. Det man framför allt behåller, det är dotterbolaget Agilit som i över 10 år har levererat ledande IT-lösningar och integrationstjänster mot vården, både på den privata sidan och mot offentligheten. I februari i år så tillträdde jag som ny VD. Redan i 2019, i slutet på det året, så har Åke Knutsson tillträtt en roll som ny CFO. Och jag och Åke, vi kommer närmast från utvecklingsbolaget SafeCure, där vi under 10 år har varit med och lett, byggt upp, startat och utvecklat det bolaget. Som har gått från ett väldigt litet utvecklingsbolag till ett globalt bolag idag. Åke har en lång och gedigen meritlista. Men jag tror jag stannar vid att säga att det vi verkligen båda gör, det är att vi brinner för att driva och bygga software as a service-bolag och att vi verkligen tror på potentialen i Curando. I februari så har vi en ny affärsplan på plats. Vi förnyar också ett avtal för Medel, för de finns faktiskt. De här digitala avtalen som liksom organiskt växt fram i koncernen tidigare. Här förnyas det avtalet och det utökas också något. Det är lite av de här samarbeten och avtalen som vi bygger vårt koncept på när vi nu gör den här omställningen. Vi får in en ny styrelsemedlem, Semmy Rylf, som tidigare har jobbat med mig och Åke i SafeCure. I mars, när vi jobbar på som bäst för att leverera vår plattform och mjukvarutjänst, så känner vi ändå att vi behöver göra en förtidsrelease på en covid-screeningstjänst. Vid det här laget så har ju samhället förändrats i grunden och vi känner att vi vill bidra på något sätt. Så den här screeningtjänsten, den kopplas mot en frånvarohantering som vi redan erbjuder via plattformen och kan hjälpa företag då att i samband med sjukfrånvaro eller vabbande anmäla in och registrera om man uppvisat covid-symptom, vilket sen kan automatisera ut information och delge olika delar om det finns en risk för smittospridning inom företaget eller organisationen. I april så lanserar vi vår nya hemsida med vår nya företagsprofil. Också en stor milstolpe, i september så lanserar vi då vår integrationsplattform för hälsa inom organisationer och företag. För att möta marknaden, möta behovet och verkligen maximera vårt koncept så spänner vi våra finansiella muskler nu i november, med slut här i december, då vi genomför en företrädesemission där vi tar in 21,8 miljoner och den här företrädesemissionen, den är till 80% garanterad. Men det är inte bara vi som tror på att digitala verktyg kan göra skillnad när det kommer till hälsa. Svenska regeringen, Näringslivsdepartementet och Socialdepartementet, de skriver att målsättningen är att år 2025 ska Sverige vara bäst i världen på att använda digitaliseringen och e-hälsans möjligheter i syfte att underlätta för människor att uppnå en god och jämlik hälsa
och välfärd samt utveckla och stärka egna resurser för ökad självständighet och delaktighet i samhällslivet. The International Corporate Health Leadership Council är inne på samma linje. De gör ett stort nummer i sin trendrapport från 2018 om att man ska use technology to target and monitor programs that improve employee well-being and health. Health-related technology has accelerated significantly since the 2014 report, and organizations now need to consider how to exploit these new modes of service delivery when developing health programs. Så den möjligheten som vi ser och det behovet som finns, det är att samla den här överblicken kring hälsa inom organisationer och företag och samla de resurser man har inom organisationer och hälsa under ett tak. Det saknas helt enkelt en digital plattform för åtkomst och överblick för hälsa inom företag. Det digitala gränssnitt som finns idag, ja, det är oftast mot olika tjänsteleverantörer inom hälsa mot företag. Och där är det tyvärr eftersatt jämfört med andra branscher eller väldigt fragmenterad. I den mån du kanske får in digitala hälsotjänster från din företagshälsa eller en nischad hälsoleverantör, så är det fragmenterat. De ena systemen pratar inte med de andra. Du kanske har tidsbokning för dina webbvårdmöten här, medan du har tidsbokning för fysiska tjänster på ett annat sätt. Du har en tredjepartsleverantör som levererar e-hälsa och inte alls är synkroniserat med de övriga systemen. Ovanpå det så ligger kanske din journalhantering och journalsystem ofta i sin egen bubbla. Men behovet av att använda digitala tjänster ökar. De här nischade e-hälsorna, de blir vanliga och vanligare även i företagsvärlden. Och behovet att samla det blir allt större. Så det är där vi kommer in och vill göra skillnad. Och vi gör det genom att möta två stycken kunder egentligen. Det första, det kallar vi för partnerkund. Och det är de här företagshälsorna, e-hälsoleverantörerna, m-hälsoleverantörerna, friskvårdsaktörerna som behöver hjälp med att digitalisera delar av sin leverans ut mot organisationer och företag. De behöver också hjälp att samla det, att knyta ihop den här säcken eller skapa det här spindelnätet av en enhetlig digital leverans. Och där kommer vi in i bilden. Sen har vi slutkund, eller det vi kallar för direktkund, alltså själva företaget eller organisationen som vill ha bättre överblick hur hälsan egentligen påverkar deras medarbetare först och främst, men också deras förmåga att producera. Och för att riktigt förstå hur vi jobbar med de här två olika kunderna så tycker jag att det är bäst att titta på ett kundexempel, ett praktiskt sånt taget från verksamheten och de samtal som vi just nu för. Och låt oss kalla det här exemplet för kund A. Och då handlar det om en så kallad partnerkund, så att det är en typ av företagshälsa med en ganska bred tjänsteportfolio. Och då har man alla de här olika delarna som är det vi initialt tittar på, som ligger helt fristående, de pratar inte med varandra och det finns inga synergier emellan de här olika systemen och tjänsterna. Vissa av dem, som till exempel enkätundersökningar, det är inte ens digitalt utan det hanterar man fortfarande i stor del manuellt. Så här kommer vi in och börjar titta på att hur kan vi i bästa sätt gå framåt med våra standardintegreringar och våran plattform för just den här kunden. Och målbilden är ju naturligtvis att vi ska sy ihop det här. Vi ska stå för de här prickarna emellan, vara det som händer i mellanrummet mellan tjänsterna för att vi skapar synergier, samlar datainformation och samlar åtkomst kring de här grejerna på ett interface med en användare på ett ställe. Och när vi då tittar närmare så visar det sig i det här fallet att enkätundersökningar, där har vi en egen applikation inom vår plattform som ger digitalt stöd för det. Så det är bara att köra igång. Ärendehanteringen som är eftersatt, eller ska vi säga daterad som man använder, den är vi för sig digital. Men vi har en generell ärendehantering som man väljer att gå över till då, för den finns liksom redan inom infrastrukturen. Rehabuppföljningen lika så. När vi sedan tittar på andra integreringar så visar sig att det journalsystem man använder, det har vi stöd för. Vi har en integration med det systemet, så det är egentligen plug and play. E-learningen, vi jobbar med den leverantören, den tredjepartsleverantören som den här aktören har ett samarbete med och använder. Så det funkar alldeles utmärkt. Och samma med videosamtalstjänsten. Så att här har vi då en första fas i den här processen eller projektet med den kunden. Och det räcker med att du börjar koppla ihop en, två eller tre sådana här delar
så får du redan en bättre överblick och redan nyttiga synergier och gör skillnad. Sen får man jobba över tid för att nå sitt slutmål. Men det som ofta glöms bort av de här partnerkunderna, ja, det är det som vi kallar för slutkunder. Själva användaren inom företag och organisationer. Och de här företagen, ja, de har egna behov. De behöver också länka samman med den här infrastrukturen. Det kan handla om HR-system som hjälper dem att populera användare och annat i systemet. Det kan handla om behörighet och single sign-on som måste funka smärtfritt. Frånvaro och hantering gör man på något vis. Genom att få in det i den här infrastrukturen så kan man då helt plötsligt börja mäta vilka insatser gör störst skillnad när det kommer till frånvaron och hälsan på organisationen. Andra tredjepartsleverantörer än den här partnerkunden som vi pratar om i första läget. Scheman och så vidare. Så den sidan glöms fortfarande bort och den behövs för att göra en trevlig kundupplevelse även för det vi kallar för slutkunden. Och vad är det då för värden i plattformen som vi erbjuder? Ja, det är ju de här gränssnitten mellan de olika tjänsten. Själva limmet, själva kittet som håller ihop det. Och det är också i slutändan ett användarinterface där både de anställda och slutanvändarna kan komma åt olika tjänster, registrera information och ta del av information. Där använder gränssnittet, det är också till för administratörer, både på företagsnivån och kanske på leverantörsnivån, då, partnerkunden, som behöver få den överblicken. Behörigheter, hierarkier, användare och grupper, en viktig enhetlig sån som vi har lagt mycket kraft på, som ska kunna fungera då över olika tjänster och verktyg. Informationsutvinningen och rapporteringen. Ja, översikt blir kanske det här den viktigaste delen. Just eftersom att det är där du kan genomföra analyserna. Få en helt ny typ av underlag och information när det handlar om att förstå ohälsan och hur den påverkar din organisation. Genom att integrera och synkronisera så skapas synergier. Ett tydligt exempel skulle vara då när vi pratar om frånvarohanteringen och vikariehantering. Genom att koppla in det i samma plattform, digitalisera de delarna, så kan du på ett helt annat sätt automatisera processen från att någon sjukanmäler sig till att en vikarie tillsätts. Du slipper massa telefonsamtal, stressen emellan av att det ska kallas in och fixas vikarie, och allt spars, registreras och finns med som underlag när du i slutet av året ska utvärdera både kostnad och hantering av vikarieprocessen. Kommunikationskanaler, viktiga. Vi tillhandahåller e-mail, sms-hantering, chatt mellan de här verktygen och inom plattformen. En sammanhållande ärendehantering. Något som ju ofta ger huvudbry till företag och aktörer är integritetsfrågan. Och där kan man få då det som kallas peace of mind genom att vi hanterar de här frågorna. Vi är experter på de här frågorna när det kommer till plattformen. Du kan vinna, spara väldigt mycket på att ha en automatiserad billinghantering och kanske då samla flera olika tjänster inom ramen för en fakturering. Vi bidrar också till exponering egentligen, för när du då som en partnerkund kanske jobbar med flera olika tredjepartsleverantörer där det är deras applikationer, deras tjänster som syns, genom att samla in dem under vårt paraply. Och vi tillåter då att genomföra en branding där det är företagets, partnerföretagets logga, partnerföretagets färger som syns. Ja, då ökar du din exponering och får en mycket, mycket bättre enhetlighet ut mot dina kunder. En sammanhållen tidsbokning är ett värde. Och något som inte är på plats än men som vi räknar med att lansera nästa år, det är vårt SDK, vårt Software Developer Kit. Som gör att du inte nödvändigtvis måste in i våran plattform eller vår brandade plattform och våra interface. Utan du kan ta delar av de här integrationerna, av de här tjänsterna och stoppa in i en portal som du redan använder och är väldigt bekväm med. Eller kanske på ett intranät om du är slutkund och företagare. Våra standardintegrationer är ett stort värde i det vi erbjuder. Vår erfarenhet och know-how under de här 10 åren som leverantörer av hälsotjänster har ett stort värde. Och kanske det allra största av dem är vår erfarenhet och de integrationer vi har på plats med populära journalsystem. Vi har också fullt stöd för det nationella tjänstekontraktet för tidsbokning och för Microsoft Exchange i det här sammanhanget.
Andra typer av integrationer värda att nämna är de som har med behörighet att göra, där vi stödjer både Google, Windows, BankID och har en tvåfaktorverifieringsstöd. Tjänsteintegrationer, allt från hälsotjänster till wearables är det vi tittar på. Speciellt wearables är otroligt spännande, och när jag säger wearables så menar jag den typen av teknologi som vi bär med oss och som mäter våra hälsovärden. Våra smartphones, våra smartwatches eller våra pulsmätare. För slutanvändarna, syvende sist, så ska ju det här kokas ner till och synas i form av ett användarinterface eller en databas där de kommer åt viktig information. Så det är ansiktet utåt i det grovjobbet vi gör på backenden eller bakom skynket. Vad är det då för värden som vi kan leverera? Jo, vi kan ju digitalisera och automatisera processer för våra kunder, våra partnerkunder som idag är manuella. Istället för att då kanske själv börja titta på det, och som inte alls är ovanligt, att bli någon typ av utvecklingsbolag på egen hand och lägga dyra konsultkostnader på det eller till och med börja anställa dyra utvecklare, så kan man istället via våra standardtjänster och integrationer få det här betydligt billigare och i tanken betydligt, betydligt bättre. Man ökar ju samtidigt också sitt fokus på sin core business. Översyn och uppföljning, både gentemot sina kunder och internt när det kommer till administrationen. Man kan sätta sina tjänster i en bredare kontext. Om du till exempel är en mindre nischad e-hälsoleverantör, har en jättebra applikation för att till exempel mäta steg eller liknande. Ja, då kan det ju vara väldigt nyttigt att kunna bredda det erbjudandet inom ramen för plattformen med andra tjänster när du går till en kund. Inte minst för att du då kan ställa värdet av den här stegmätaren mot hur hälsan förbättras inom själva organisationen. Så där ser vi en väldigt viktig del för oss för att nå de här mindre aktörerna också. Desto mer teknik i min erfarenhet som man levererar till en kund, desto närmare integrerad man blir mot en kund, desto svårare blir det att byta med onboarding, byta av system och allt vad det innebär. Så retention och kundlojalitet bör rimligtvis förbättras. Värdet för slutkund då? Ja, det är ju väldigt likt partnerkund på många sätt. Du får en bättre överblick och förståelse först och främst kring ohälsan på din organisation, kostnader och vilka insatser som gör verkan. Och inte minst så får du det i realtid och via digitala verktyg. Du får synergier mellan olika tjänster och data. Vi har pratat om några redan, men den allra största handlar ju egentligen om att se vilka typer av hälsoindikatorer och vilka insatser som förändrar de hälsoindikatorerna och gör skillnad för att din personal ska må bättre. Bättre åtkomst för användare och admin. Ett ställe, en användare. Enklare administration, billigare lösningar, snabbare lösningar. Och det här kanske motsäger då kundlojaliteten på partnerkundsidan, men du får ju också en flexibilitet. För i och med att du jobbar med oss som är i mångt och mycket då en obunden, öppen digital plattformsleverantör, så kan du ju byta en tjänsteleverantör inom någon typ av hälsotjänst mot en likvärdig utan att för den delen behöva byta din infrastruktur och system. Jag nämnde ju tidigare att vi har med oss en bra grund att stå på. Vi har liksom med oss de här avtalen som organiskt växt fram i koncernen, där de inte alls egentligen såldes aktivt utan var mer del av den egna leveransen av hälsotjänster mot kunderna som då var Curandos kunder. Och några värden att nämna, det är ju MedHelp som jag pratade om tidigare. Stora inom nischade och innovativa företagshälsolösningar inom Europa omsatte 2019 223 miljoner kronor. Det vi gör för dem då, det är en journalintegrering och dataöverföring mellan MedHelps verksamhet och vårdleverantörer i Region Stockholm. Medicheck, svenskt vårdföretag inom specialistvård som bygger på ett nätverk av 250 specialistläkare. Där erbjuder vi tjänster gemensamt mot kund. Unilabs, ett välkänt och etablerat företag inom sin sektor. De jobbar med att erbjuda tjänster inom laboratoriemedicin, bild- och funktionsdiagnostik. De omsatte över 1 miljard här 2018, så det är ett stort globalt företag. Och till dem så levererar vi en lösning för webbokning integrerat med SMS-kommunikation. Svensk vårdförmedling, kanske den största paletten hittills, där vi levererar mjukvara både för hantering på frånvaro, rehabuppföljning, e-learning och medarbetarundersökningar. Och de jobbar som en hälsomäklare mot försäkringsbolag, företag och privatpersoner.
Så det här är alla spännande samarbeten, en del av dem som vi naturligtvis ämnar att växa också över tid. Och det är de här som har legat till grund för vårt koncept som integrationsplattform. Hur ser då marknaden ut? Jo, Kunando tangerar, kan man säga, tre marknader. Det är den traditionella företagshälsomarknaden. Det är marknaden för e-hälsa och m-hälsa. Och det är lite också den som kan kallas vara för HR-system. Och för den nordiska marknaden för företagshälsa, om vi inkluderar friskvård och räknar ganska generöst och modernt vad som kan ses som hälsotjänster mot företag, så omsätter den ungefär 50 miljoner svenska kronor. Den globala marknaden, om vi istället räknar konservativt, är den analys som har gjorts här då, där man har en mer traditionell definition av vad företagshälsa är, då landar den på 60 miljoner US dollars 2019 och den förväntas växa till 97,5 år 2007. E-hälsa globalt, 250 miljarder US dollars beräknas det landa på 2020 och det beräknas nå 310 miljarder US dollars 2027. Så vad kan vi då utläsa för det här? Jo, det läggs pengar på detta, det finns en marknad. Det är också en marknad som växer kraftigt och där det händer väldigt mycket. Och det är, kan man säga, ett segment som det blir för oss då, i förändring. I och med att de här nischade e-hälsoinitiativen kommer in och företagen blir mer och mer intresserade av det, så kommer man också se en förskjutning och en skillnad i leverans vad som ses som hälsa för företag och också privatpersoner. Kostnader är lite knepigare. Dels för att det finns mycket indirekta kostnader i anslutning till ohälsa, vilket gör det svårt att mäta. Och dels för att det finns många olika faktorer som spelar in. Men ansatser har ändå gjort, och det vi har tittat på, det är bland annat en undersökning från som Skandia har gjort över år 2018. Där har man tittat då på rena lönekostnader för sjukfrånvaro och landade då på en siffra på 60 miljarder om året som det kostar svenska företag. Det var under 2018. Försäkringsbolaget Euro Accident, de har en lite mer bred definition av vad ohälsa är. De har med kostnaden i realitet för sjukfrånvaro, men de har också försökt räkna in vissa delar i produktionsbortfall då, i sin beräkning. Och då landar man att i för bara de 100 största företagen i Sverige så kostar ohälsan 2018 40 miljarder. McKinsey har gjort en ganska gedigen och omfattande rapport där man tittar på vad vi skulle kunna spara och tjäna inom vården med hjälp av vidare digitalisering. Och där kommer man till slutsatsen att man skulle kunna spara 180 miljarder per år genom bättre och mer digitalisering av vården. Då är det vården brett, men visst är även näringslivet, arbetslivet och de människor då som finns där en väldigt viktig del och har en stor roll att spela i det naturligtvis. Även om det inte täcker hela det. Men kostnaderna kan vara svårt att sätta fingret på. Visst, lönekostnad, sjukfrånvaro är relativt lätt fram. Men när vi kommer till kostnaden för sjuknärvaro, där blir det knepigare. Och om vi då vet om att psykisk ohälsa idag är den huvudsakliga anledningen. Över 50% av sjukskrivningar i Sverige beror på psykisk ohälsa. Ja, då kan vi ju konstatera att där måste det finnas ett otroligt stort mörkertal när det kommer till sjuknärvaro. Personer som är på jobbet men inte kan prestera på 100 på grund av att man mår dåligt eller är sjuk. Rehabiliteringskostnader, personalomsättning, vikarier, indirekt produktionsbortfall och försäljningsbortfall. Det här är en del av problemet för att förstå ohälsa och dess kostnader. Och det är en sak som vi vill förbättra då och erbjuda möjligheter kring med vår plattform. Så första delen är ju att identifiera hälsa och ohälsa och de kostnaderna som finns kopplat till ohälsa. Den andra delen som vår plattform kan erbjuda, det är ju att göra hälsoleveransen bättre, smidigare och mer digital. Så att den är liksom tvådelad på det sättet. Hur vi jobbar, det är ju som software as a service-bolag och vi riktar in oss på företag. Vi jobbar som många andra SaaS-bolag med en abonneringsavgift egentligen. Där utgångspunkten är per månad. Den här bestäms av dels en grundlicens som ser lika ut för våra olika kunder eller väldigt lika ut. Och så bestäms den av en avgift per användare eller transaktion. Vi tillämpar sedan en typ av trappstegsmodell som innebär att desto fler användare, desto fler transaktioner du har, desto billigare blir licensen per användare eller transaktion.
Och de här delarna, det är upplagt på så vis att vi ska kunna vara tillgängliga både för små, medelstora och större organisationer och bolag. För att vara flexibla och se till att våra kunder inte betalar för mer än vad man faktiskt använder och har tillgång för, så erbjuder vi plattformen i moduler och i olika typer av paket. Det man får betala extra för, det är också om man vill ha så kallad branding eller white labeling. Det vill säga att tjänsten görs i kundens logga och färger. Men det är också viktigt med exponering för oss. Så därför är den modell som vi trycker på, den vi kallar co-branding, där vi också syns i sammanhanget på ett eller annat sätt. Om man vill ha en integrering som är utöver våra standardiserade integreringar eller kanske väldigt unik för just den kunden eller partnerkunden vi pratar med, ja, då betalar man för det löpande. Och det här priset kommer ju bero på vad det är för typ av avtal. Vad har vi för marginaler från det större perspektivet? Och då betyder det att vi kanske kan dra ner mer på den här integreringen och prissättningen där, för att vi har marginaler annanstans. Men det beror också på värdet i själva integreringen. Är det en typ av integrering och tilläggstjänst som vi kommer kunna använda mot nästa kund och nästa kund efter det? Ja, då påverkar ju det också den kostnaden vi behöver ta mot den här första beställaren, och vi kan dra ner på den ytterligare. Vi räknar med att det blir färre typer av specialintegrationer över tid, och där vi då lägger över ansvaret när vi har etablerat oss mer och har de flesta av de viktiga standardintegrationerna som vi har identifierat på plats till kunden, eller snarare till tredjepartsleverantören, och de får med hjälp av vår API-dokumentation integrera mot oss istället och göra det arbetet. Om man tittar på en kund som har varit medel eller ett stort antal användare, då blir fördelningen ungefär så här. Nu ser jag att jag har snurrat till det. Det ska alltså vara tvärtom. Licens per användare ska vara det blåa skiktet för ett medelstort till stort bolag, och det gråa är grundlicensen. Är du sedan med ett färre antal, då blir grundlicensen en större del av det totala priset du betalar. Gällande försäljningsstrategi så har vi ett initialt fokus på partnerkunder, den typen och gruppen av kunder. Och det har vi för att kunna skapa hävstång i vår försäljning genom att de når ut till alla deras kunder, genom de kanske får större avtal på plats som ger oss luft under vingarna. Vi har det också för att det stärker ju sin tur utbudet av och på våran integrationsplattform när deras tjänster och lösningar kommer in innanför den ramen helt enkelt, och vi kanske kan tillsammans med dem erbjuda det till nästa kund. Vi vill nyttja etablerade nätverk och kunder. Under de här åren som helhetsleverantör så har det byggts upp gedigna nätverk i hälsovärlden och i företagsvärlden här i Norden och Sverige. Vi vill nyttja de kunder som vi redan har och bygga vidare på de typen av affärer. Och det som är väldigt viktigt för oss, och jag inte kan säga nog, det är att vi behöver vara pragmatiska när det kommer till våra egna applikationer och våra kunders eller partners applikationer. Vi vill ju stå för spindelnätet, kittet, integrationen. Så att om en kund eller en partner väljer att jobba med våran lösning för ärendehantering eller redan har en bra lösning på plats själv eller via en tredje part, det är vi ganska agnostiska inför. Det gör de precis som de vill, och huvudsaken för oss är att vi får jobba med själva integreringen och grundplattformen. Få in en fotprincipen var något som fungerade bra för mig och oss på SafeCure under de 10 åren där. Där man kanske börjar då med en applikation, en informationstjänst som sen då hjälpte att bygga upp ett förtroende med den här kunden. Och ofta slutade att de väl valde att använda flera delar av den plattform som vi erbjöd på det bolaget. Man valde att integrera mot sin egen HR-databas, man valde att integrera mot sin resedata och man valde att kanske integrera mot sitt intranät. Så växa över tid, och det är precis det man ser med de etablerade kundavtalen vi har, där vi har en eller ett par integreringar i de flesta av dem. Där är ju den tydliga strategin att ge de kunderna mer värde genom att komma in ännu mer på vår plattform. För att få de fina marginaler som jag nämnde tidigare, då vill det till att vi har en väldigt smidig kundresa. Allt från försäljningen som ska kunna ske digitalt, man ska kunna testa själv enkelt via hemsidan, till onboarding och till support som i allra största grad ska skötas digitalt. Strategin på lång sikt, ja, där går vi lite ifrån att fokusera på partnerkunder till att istället bredda vår marknad och fokusera mer på slutkunden direkt mot företag. Och det understöds ju då av att vi har ett bredare skafferi, ett bredare bibliotek av integreringar och tjänster som finns tillgängliga på plattformen. Och det gör det lättare att gå direkt på den här gruppen.
Initialt så kommer vi fokusera där vi är bekväma på den nordiska marknaden. Men inom en femårshorisont så hoppas vi kunna ta siktet och gå utanför mot den globala marknaden. Och det är ganska självklart och rätt fram för mig eftersom det är en digital tjänst som är lätt att flytta över landsgränser. Eftersom det här problemet finns på fler ställen än bara i Norden så blir det en självklarhet. Om vi slänger ett par ögon på finanserna så var koncernens nettoomsättning för tredje kvartalet 143 000 kronor. Totalt i år så har det varit 483 000 kronor. Och det kanske inte är så mycket att hurra för när man tittar på det direkt så. Men för mig så är det faktiskt det. För man får ju komma ihåg att vi lanserade vår första produkt som SaaS-bolag i september. Den produkten bygger på de här koncepterna. En intäkt då som vi har med oss in egentligen redan i den här uppstarten. Så det ser jag som positivt ändå, som lite av en bonus. Det som också är viktigt och bra är att 95% av de intäkterna är det vi kallar det för återkommande intäkter. Som är det vi vill ha, så det är det vi eftersträvar. Och det som är toppen med abonneringsmodellerna och återkommande intäkter, det är ju att du kan räkna med dem månad efter månad, kvartal efter kvartal, år efter år. Churn var i Q3 på noll och vi hoppas att det fortsätter vara så. Rörelsens kostnader var 300 000 kronor lägre än föregående kvartal. Det är något vi har jobbat väldigt hårt med i år. Att få ner burn raten, hitta balans och stabilitet i våra finanser. Och det tycker vi att vi har gjort nu. Vi har gett en bra grund för att satsa framåt. Och resultatet efter skatt för koncernen är uppgick i kvartalet till minus 845 000 kronor. Och då är det inte oceaner, det är inte ljusår till lönsamhet. Speciellt när vi ser de positiva tecknen som vi ser. Och de tecknen är att det finns befintliga intäkter med oss inne här. Det finns ett proof of concept. Det finns en bra kontroll på burn rate nu. Och sen vi släppte plattformen i september, ett stort intresse för den tjänsten. Hur ser då framtiden ut för oss? Ja, i år så har vi lagt konceptet på plats. Vi har fått första versionen av plattformen på plats. Vi spänner våra finansiella muskler och genomför en emission här i december. Vi lägger, i det som återstår av året kommer vi jobba mycket med budget och planering för nästa år. 2021, ja, då blir det en satsning mot marknadsföring och försäljning. Att bygga upp den organisationen. Vi kommer samtidigt behöva stärka utvecklingsteamet. Både för att hålla utvecklingstakten uppe. Men också för att möta den efterfrågan som vi ser framför oss. SDK som jag pratade om tidigare vill jag också nämna här. Det är en viktig del som kommer lanseras för plattformen. Om vi sedan tittar på lite längre horisont. Ja, då handlar det om att etablera det här nya konceptet och bli ledande på det i Norden. Sakta men säkert så kommer fokus i affärsmodell gå från partnerkunder till slutkunder. Och när vi tittar ännu längre framtidsperspektiv, ja, då blir stora spännande steg att ta plattformen och konceptet utanför Norden. Och det blir någonstans att i det skiftet där vi går mer mot direkt företag och organisationer att fortsätta den omvälvningen och bli mer av en marknadsplats för hälsotjänster mot företag. Sist lite information om den företrädesemission som vi genomför. Jag kommer inte läsa igenom den ordagrant. Jag lämnar det för er att ta en titt själv. Jag tackar så hemskt mycket för visat intresse. Önskar dig en trevlig andra advent. Och ta hand om dig.